kan pengar köpa lycka? För ett år sedan försökte bröderna Viktor och Emil Beer bevisa om det var möjligt att förlänga eller förkorta sitt liv genom att leva nyttigt eller onyttigt under en hel dag. Resultaten var oklara. Men under ett år funderade vi på var i experimentet vi gjort fel. Vi kom fram till att vi hade alldeles för lite budget. Så idag är vi tillbaka med ett nytt experiment och mer klirr i kassan. Joel ska leva ett extravagant, lyxigt och nyttigt liv och med hjälp av pengar få ta del av några av de dyraste behandlingarna i Stockholm. Medan Viktor inte bara ska leva onyttigt, han ska även leva olyckligt idag med hjälp av ingen mindre än Jennifer. Dags att se hur mycket lyckligare pengarna gör Joel och hur olycklig Viktor blir av hans onyttiga livsstil. Ah, my God! Vad är den här sprutan bra för? Jag kommer ju tuppa av här inne. Det är ont. Vår speciella gäst. Jag ska ha en så dålig dag som möjligt. Och därför så måste ju jag få så dålig sömn som möjligt. Så jag ska vakna en gång i timmen. Vi ses om en timme. Godnatt, gänget. Klockan är 2. Nu tänker jag sova igen. Jag sover ingenting mellan 2 och 3 typ. Jag kan ju lika gärna strunta i sova. Jag håller på att bli galen. Klockan är 7. Vilket betyder att det är dags för den här bad boyn att gå upp. God morgon. Jag gick och la mig 10 och nu är klockan 9. Så 11 timmar. Jätteskönt. Då har jag då framför mig lite kvarg, nyttigt, med müsli, nyttigt, och blåbär och hallon och valnötter, nyttigt, nyttigt, nyttigt. Ah, vad ska den här dagen bjuda på? Tja, hur mår du? Piss. Ja, jag frågar faktiskt egentligen bara för att få berätta själv. Jag mår perfekt. Jag har sovit bra, jag har ätit bra, allting är på topp. Alltså jag mår sämre nu än jag gjorde i slutet av förra experimentet. För det är så att jag inte har kunnat sova, det fuckar mig så jävla mycket. Jag får sova lite grann. Nu ska jag i alla fall gå iväg och ha en toppendag. Och du ska ha en, jag vet inte. Jag ska ha en pissdag, jag vet inte vad de har gjort för någonting. Men varför, det, är så här, det känns så här, vad är det vi vill bevisa? Men det är experiment. Men nu kör vi då, eller? Ja. Ja. Hej då. Hej då, jag ska gå hitåt. Joels första anhalt är på det beryktade sparadiset, där han ska få genomgå en lugnande och kanske livsförändrande behandling. Emil, om inte jag misstar mig så är det här ett spa. Du har helt rätt, Joel. Hej! Hej, välkommen. Joel. Hej, Frida. Du ska göra floating, Joel. Vad är floating för någonting? Du ska lägga dig i en stor tank med vatten med massa salt i. Aha. Du kommer ligga och flyta. Okej. Okay. Där inne ligger man i typ 40. Det är 5 minuter. Du kommer ligga och slappna av här. Så det finns ju risk att du somnar i. Hoppas du vaknar upp. Man brukar säga 40 minuter ungefär som 6 timmar sömn. Är det som att jag blir typ så bortkopplad från mina sinnen? Ja, men lite så är det faktiskt. Ja. Ja. Hoppas du inte tappar bort dig själv helt. Tack så jättemycket. Då kör jag igång då. Gör det. Joel, vi ska in och filma. Ja. Nu ska vi se hur Viktors redan dåliga morgon kan försämras. Det är dags, Viktor! Jag vet! Ja! Jag vill inte. Du kommer bara få göra alla de roliga, ohälsosamma grejerna. Så alltså, det är roligt att vakna en timme per natt. Är det kul? Jag älskar det. Jag känner mig lite darrig. Och jag är nervös. Jag har det bästa som kan lösa alla de här problemen. Varsågod, Viktor! All right, okay. Jag är omsvidad. Sen så fick man ju reda på att man ska ha såna här i. Pappa inte. Jo, men alltså, ja, alla sinnen ska ju försvinna. Det känns som att det är väldigt varmt. Det är väldigt varmt. Men alltså, så här, kommer ni stänga om mig här då, eller? Ja. Nej, det känns som att du är ett litet barn på något sätt, Joel. Nu spelar jag ingenting. Du ser jätteansträngd ut. Ja, verkligen. Joel, då stänger vi igen här då. Hej då. Men vänta nu! Ja. Nej, låt honom vara. Låt vi vara. Man kan inte dricka Nocco på tom mage. Jo, jag gör det varje dag. Mm. Du ska dricka Nocco, men du ska också göra en annan sak. Skit.
fett. Om du tänker så här, vad är det värsta, största problemet vi har i samhället idag? Krig. Skärmtiden, Viktor. Och därför, Viktor, så ska du få spendera en timme med konstant TikTok. Med den här. Det är ju ohälsosamt. Ja, jo. Vi ska slå på autoscroll också. Så du behöver inte ens aktivera dina muskler för att scrolla. Oh, fuck, sorry. Ara! Ara! Nocco! Baby, it's cold outside. This evening has been. Yeah. Vad gör Joris nu? Jag vet inte vad han gör. Va? Är han på spa? Om jag hade hängt med Joel istället så hade jag också kunnat vara på ett spa nu. Ja, du hade kunnat vara på ett spa. Jag tror att han sover. Joel! Hur känns det? Ja, verkligen. Oj, du ser helt förvirrad ut. Du har varit inne i 40 minuter i år. Det kändes som 10 minuter. Nej, men alltså fortsätt med hela livet. Jag vet inte vad ni håller på med. Video eller något sånt där. Känner du? Ja, men Joel, nej, Joel, du kan inte... Vi ses då! Okej, då får han vara där inne. Vem ska vi komma ut då? Hallå? Nu har det gått en timme. Hur känns det? Det känns okej. Jag känner mig lite trött typ. Ja. Jag kan inte minnas det så jättemycket av det jag har sett då. Men Viktor, nu har du haft ditt goda. Ja. Nu ska vi vidare till nästa grej. Joel! Nästa grej är också här på spot. Aha. Och då har jag fixat att du ska få en alldeles egen IR-bastu. Men det är ju radioaktivitet, Emil. Nej, Joel. Jo. Nej, men det här är en bastu. Ja. Men det är liksom... Med grafit kring då, eller? Nej, det värms med infraröd värme. Det här ska vara väldigt bra för ditt immunförsvar, blodcirkulationen. Och det ska ha väldigt, väldigt mycket, många positiva hälsoeffekter. Är det varmt eller nej? Det är ganska varmt här inne. Men det känns ju som att så här, det är inte riktig värme. Det här är liksom värme på grund av att jag sitter vid en mikro. Det var jättevarmt. Det är infrarött där, Joel. Det kommer ju vara lugnt ändå, Emil. I och med att det är ju inte... Det är ju inte lika hög strålning som i Tjernobyl, liksom. Nej, det är inte alls på samma nivå. Nej. Det är högre. Vad sa du? Va? Nu när Viktor bränt några tusen hjärnceller med lite doomscrolling är det dags att vrida upp värmen lite extra och attackera hans vacklande självförtroende. Nu, Viktor, är det dags för nästa lilla grej som du ska göra. Vad är det här? Jennifer tar mig och hon leder in mig i någon sorts rum där hela kontoret sitter och ser två stycken spotlight som upplysta och sen en liten pall. Jag ser det. Nej. Titta inte på det nu. Sätt dig här nu. Alltså jag ser ju att det är någon bakom draperiet. Vem är det? Du ska ju leva väldigt ohälsosamt idag. Ja. Och någonting som är väldigt ohälsosamt är ju att bli psykiskt torterad liksom. Okej, jag fattar. Jag ska bli roastad. Det är någon komiker som står bakom som ska roasta mig och det är allt jag står för. Jag har jobbat här nu i 2,5 år och det är egentligen skönt att någon sätter Viktor på plats efter vad han har gjort med oss nu de här åren. Sitt kvar där. Så kan vi välkomna in vår speciella gäst, Marcus Berge. Wow, Viktor! Hallå, kul att vara här! Tjena publiken, mår ni bra? Vad jobbar ni med? Ja, ni jobbar med Viktor. Ja. Tjena Viktor, fan vad gratis ni är här. Har ju sitt dina kläder själv eller halvart talat. Ser ut som en jävla Pokémon-tränare. Marcus Berg, hur? Det är så onödigt, vi har fått tag på en riktig komiker för en gångs skull. Vi hade kunnat använda den här talangen för så mycket annat så här, så mycket bättre. Vad är den här mittbenan? Vad är du på med? Det ser ut som du är med i hovet och du tänker, åh, hovet, den här rappgruppen, fyra snygga killar som rappar och ser så här. Nej, jag menar det riktiga hovet. Det ser ut som drottning Silvias knäskål. Vad gör du nu? Ingenting. Är det så här, är det så här ni vill ha det? Varför somnar du av allting vi gör, Joel? Men det är ju så... Det är ju... På riktigt, Joel, hur har det här känts? Jag vill tillbaka in! Nej. Jag känner mig mindre stel, positiv... Ja, men som en bättre människa. Mycket bättre än alla andra, liksom. Oj, okej. Det låter mest som att du fått en mer positiv syn på dig själv. Ja, ja men verkligen. Men det hade jag redan från början. Mm. Jag vet att jag är bättre än alla andra. Så
Ska vi gå vidare till nästa grej? Ja. Jag läser in såna här barnböcker, Rödluvan och sådär. Ja, exakt, Rödluvan har ju själv. Ja, fan lite creepy att hålla på så mycket med barn. Vet du vad, vill du säga någonting för någon vuxen någon gång? Det kan vi inte, vi är tillräckligt duktiga. Vad är grejen med alla barn, Viktor? Det är faktiskt inte bara barn som kollar på det vi gör. Det är det faktiskt inte. Victor, du ser ut som en person som skaffat longboard för 2 år sedan. Nej, vet du vad? Du ser ut som en sån person som åker på ett sånt snabbt hjul. Att du själv tycker att du är så jävla tung med alla. Tänk så, vad är det för fel på den killen? Lagt 35 000 på ett snabbt hjul. Det heter monowheel för det första och det är ett effektivt sätt att ta sig runt i stan som tar lite plats. Får du ursäkta mig nu så ska jag faktiskt åka iväg. Man ska alltid avsluta en sån här roast med de bra grejerna om Viktor. Vi tar några bra grejer. Skoja, kom inte på någon! Ha det gött, Viktor! Hej då! Viktor, hur känns det? Känns det bra? Jag ska fundera om min frisyr. Ja. Det är kanske dags att ändra på den. Mm. Och monowheels, det är inte något som fel på. Vad är det du säger? Jag kan faktiskt åka sån. Jag Ja, men nu vidare till nästa grej. Efter en fullspäckad förmiddag med lyxiga spa-behandlingar för Joel och psykologisk terror för Viktor, är det dags för en smarrig lunch för de båda försökskaninerna. Bon appetit! Bon tit tit! Joel, du ska äta nyttigt. Ja, just det. Så du har ju såklart en acai bowl. Ingenting är nyttare än en acai bowl. Jennifer, du äter oftast acai bowls. Ja, acai eller? Ett nyttigt bär. Ett nyttigt bär? Ett nyttigt bär. Vad är det här för någonting? Det där är nog ingefär shot, antar jag. Åh, shot! Så det är alkohol? Nej. Lite glass. Det är glass, pie, cheeseburger, Big Mac, pommes, stora pommes och stor läsk. Får jag bara smaka på? Kan jag också få smaka vänta, ett pommes? Vänta, de är jättekalla. Du får inte. Men jag vill ju höra, Victor, lite, hur mår du, Victor, nu? Jag är inte bra. Nu ska jag dricka den här shoten. Oj, du behöver liksom allt med en gång. Den är ganska stark. Vadå? Det är så äckligt. Men det är inte äckligt, men det är inte liksom, det är inte gott. Det är jättegott. Det där är typ en av mina favoriträtter någonsin. Men vart är köttet? Det luktar avlopp om den här. Otacksam. Ja, Joel, jag får ingenting. Joels dag fortsätter med ett besök på det omtalade Biologic. Ett företag som sysslar med så kallad biohacking. Okej, Joel. Dags att hacka oss in i din kropp. I'm already in the mainframe. Hejsan, hej. Tja. Joel. Isak, vi kommer ta och köra lite kompressionsbyxor. Så kommer hjälpa extremt bra med återhämtningen i benen då. Så att lufttrycket kommer kanske dämpa blodcirkulationen dit, men så kommer öka upp sen. Jag har en komplicerad relation till mina ben, faktiskt. Okay. Så att det här kanske bara är bra. Vad menar du? Jag och mina ben. Va? Komplicerad relation. Vi kör då. Det är någonting väldigt science fiction med alla de här slangarna och sladdarna överallt. Kolla, nu kopplar de in mig till en maskin. Okej, det kommer inte trycka på blåsan nu. Nej, bara benen. Då kör jag. Är du nervös, Joel? Ja. Eller vad ska jag säga? Ja, det är ju. Den kommer påfyllas med luft då, från fötterna hela vägen upp mot låret. Oj då. Okej. Så att det är 6 olika ventiler då som den kommer ta och kämpa med. Och nu är den då på det tredje. Ja, det är dubbelt så mycket kvar, Joel. Det är kanske lite obehagligt för tillfället, men det kommer känna en sån skön känsla efteråt. Jobbigt. För att lättnaden. Har du mer blod i överkroppen? Ja, det ser vi med mitt huvud. Det börjar bli lite svullen upp lite. Kring den här låret, alltså. Det är verkligen så här. Jag vill, vad är det som händer? Så våran inskalpmaskin då. En inskalpmaskin. Så det kommer då skicka ut lite elektromagnetiska pulseringar som då tvingar muskeln till att köra sina sammandragningar. Det är ungefär lik tensmaskin fast lite kraftigare pulseringar. Vänta, alltså. Kraftigare? Det är att han står en bit ifrån dig. Ja, ifall känner du av någonting som händer nu? Ja! Det är bra. Jag spänner magmusklerna utan att jag vill det. Nu har vi 60% på här av 100 då, som är max. Nu känns det mycket. Så du får magmuskler här, Joel? Eller utan att träna, man ser att det är lite kämpigt i alla fall. Så hur länge skulle han behöva göra det här för att få ett sexpack? Det är ett antal gånger i alla fall. Jag känner att det är dags att blåsa på lite mer. Så, nu börjar han bli kaxig också! Nu är du på 70 här. Oh my god! Kör något. Aj. Nu är det du som lite kaxig istället. Sista nu. Där är vi färdiga.
färdiga. Du klarar det, Joel. Joel, känner du att ditt liv är lite bättre nu? Jag tar det som ett ja. Men bättre ska det bli, för nu ska vi vidare på nästa grej. Viktors fruktansvärda dag tar en vända åt det sämre när attackerna mot hans psyke övergår till attacker mot hans redan sköra kropp. Nej. Vadå nej? Nej, jag fick inte. Viktor, det kommer bli jättekul! Välkommen hit, Viktor. Nej, Viktor, du måste. Jag känner mig som en liten man. Men nu ska du bli en stor kar. Du ska ju gå en liten match. Men Viktor, det är inte bara en vanlig match. Nej. Du ska få köra mot en världsmästare. Jag heter Vilda Ekhorn och jag kör thai-boxning på One Chai Muay Thai i Stockholm. Mitt första landslagsuppdrag var med U23-landslaget i Finland och jag vann nordisk guld. Sedan åkte jag till U23-VM i Bangkok där jag också tog guld. Och sen nu körde jag SM och tog SM-guld. Ja, det känns sportsligt. Men det känns faktiskt coolt att vara den första som han slåss mot eftersom jag har ju själv kollat på hans YouTube sen jag var säkert 10-12 år någonstans. Så alltså det är sjukt verkligen. Så här barndomsdröm typ. Är det någonting Viktor behöver tänka på innan ni kör igång? Om du inte har ett tandskydd med dig så måste vi göra ett nytt tandskydd. Måste man ha tandskydd? Är det så? Om du inte har tandskydd så kan ju tänderna gå sönder och det kanske inte är värt. Oh my God, nej, du har rätt. Vad tror du Joel gör nu? Men han har väl, är väl på spa. Jag utsätter ju för någonting som jag tycker är tufft liksom. Att sitta i jacuzzi utvecklar den inte som person. Du försvagar. Du försvagar, exakt. Yes. Och så stoppa in i munnen. Och bit lite grann också. Farlig du ser ut, Victor. Joels underbara dag fortsätter på företaget Biologic som ägnar sig åt... Vänta lite, var vi inte nyss här? Ja, vi går in igen i alla fall. Du kommer mest få stå still här, tror jag. Ja, det känns ändå bra. Så vi kommer ta hoppa in här i vår lilla kryokamera då, till att börja med. Det är faktiskt minus 85 grader där inne. Så lite kallt är det ändå. Så det är liksom som en omvänd bastu. Det känns ju farligt. Det är inte farligt alls. Du kommer stå här inne i 4 minuter då. Vi kommer hjälpa dig extremt bra med återhämtningen i muskler och leder. Du kommer få alltså en 300% effektivitet därigenom. Skulle du rekommendera att man står här längre än 4 minuter? Våra rekommendationer går mellan 3-5 minuter. Ja, okay. Så att utöver det, nej. Du vet att jag älskar att bastna. Mm-hmm. Så att du tänkte bastu här fast tvärtom då. Precis. Går jag in som jag är eller? Okej, Joel, hur känns det nu? Men det känns bra. Är det här du varit minst sugen på att göra under den här dagen? Ja. Är det kallt så fort jag kommer in? Är det kallt så fort jag kommer in? Okej, då kör vi. Det är kallt. Det är riktigt kallt. Är det klart snart? Är det klart 15 sekunder, Joel? Nu börjar jag känna kylan kan jag säga. Jag känner ju att jag kommer ju liksom vara energifull i början. Men ju längre tiden går, jag kommer ju tuppa av här inne. Nu är det riktigt kallt alltså. Jag börjar känna i benen, i bröstet, magen känner jag. Halva tiden har gått om 20 sekunder. Får man röra på sig? Fan, det blir värre! Det blir typ värre! Kolla håret! Den lilla kroppshåringen jag har fryst till is! Okej, Joel, snart är det bara 1 minut kvar. Jag börjar bara tappa lite känsel i fingrarna. Okej, 40 sekunder kvar nu, Joel. Ja. Okej, 20 sekunder nu, Joel. Jag kommer att klara det här. Vissa kör ju 5. Det var bara Simon. Du kör! Ja, nej, kom ut nu. Så. Perfekt. Man såg också att alltså, dina ögonbryn och dina ögonfrans, allting fryste till is. Ja, precis. Det var helt galet. Men man känner sig ganska stark liksom, för allting bara spänner. Men det känns som att du är på väldigt mycket bättre humör nu. Ja, men alltså så här, jag kan ju säga så här, om man är trött, vilket jag ofta är, så känns det som det här är en perfekt... Ett perfekt botemedel mot det. I floatingen blev jag ju sänkt. Här blev jag ju liksom verkligen tänd och uppåt. Ja, men jag känner mig glad faktiskt. Nästa grej. Vi vill ju inte slänga in dig liksom i faran direkt. Så vi tänkte väl köra lite uppvärmning. Det här är din jab. Främre. Och sen pang, här powerslaget. Men power! Aj. Yes! Aj. Pang! Det gör ont ju! Aj!
Oh. Varje slag så det gör ont. Är du vänsterfotad? Ja. Då kan du stå med sådär. Och jag sa ljud. Ja. Alla har egna ljud när de kör. Och så måste man skydda sig också. Mm. Exakt. Du måste lära dig att ta ett slag, Victor. Det är så jäkla lätt för dig att säga. Det här är ju världsmästare. Nu har vi kommit fram till nästa location. Release Company. Vad tror du ska ske? Jag har ju varit på spa och allt möjligt härligt idag. Så jag kan bara tänka mig att det är någonting sånt där härligt, trevligt. Du ska få dropp, Joel. Va? Alltså dropp ger man ju oftast någon till människor som mår väldigt dåligt, Joel. Mm. Och du mår ju redan bra. Mm. Jag tänkte om man kan få dåliga människor att må bra av ett dropp. Tänk dig bra, du kommer må så redan mår bra. Ja, jag ska få nål i det. Ja, det är om det du fokuserar på. Om jag hetsar upp mig över det så kommer det inte vara särskilt nice. Ska jag få sträcka ut lite på armen sådär. Mm. Och så sticker det till nu. Vad är det som händer just nu? Nu börjar det blöda ganska mycket. Det är väldigt, det ser ut att vara mer än vad det är. Du ser den där påsen där. Ja. Allt det där ska in i din kropp nu. Du bara låter oss göra det här. Vi kom ju till den här faciliteten och jag kände ändå att så här, jo men det här känns seriöst. Måste jag ändå påstå. Nu droppar det. Ser här, det ser jättefint ut här. Och det är liksom, det här är bra. Det här är bra. Ja. Skulle det vara någonting så finns det en liten knapp där. Yes. Så jag klickar på den. Just nu får du ett multivitamindropp. Ja. Så du får vitamin A, B1, B2, B5, B6, B8, B9, B12, C, D, E och min personliga favorit PP. Nej, det är nog min favorit också. Så om du har brist på A, B1, B2, B5, B6, B8, B9, B12, C, D, E eller min favorit PP så är det här jättebra. Så det finns en chans att du pissar på det. Du undrar egentligen vad Victor gör för någonting. Ja. Victor, det känns som att nu har du värmt upp ju. Så nu kanske det är dags att... Nu? Ja. Så ni kommer kan komma fram och så ska ni hälsa. Och när jag säger chock, då sätter vi igång. Chock. Slå tillbaka också. Trettio sekunder. Bra, bra, bra. Kom igen. Yes. Alltså, det är som att jag är en litet barn. Det är helt sjukt. Jag kan inte göra någonting. Helt ärligt, det var nog rätt enkelt. På sättet han står uppvriden mot mig, då vet jag att nu är det bättre läge att sparka ben eller sparka mage med vänstern. Även om han gör något bra så ser jag hur jag kan utnyttja det. Och det är lite det fina med den här sporten. Man måste alltid vara steget före. Men nu är det dags igen, Victor. Okay. Så nu är det ju... Liksom, nu kanske du får revansch. Nu har du ju lärt dig lite. Vad tycker du om Joel? Ja. Vad tycker du om de här stolarna? Ja, de är ganska sköna. Hur mycket tror du att de kostar? Kanske 10 000 kanske? Mycket mer. Utan fotpallen så är det ungefär 60-70. Ah! Med så är det 87. Så, de sa att man blir kissnödig på det här. Om jag skulle pissa ner mig. Då blir du återbetalningsskyldig. Då kommer de också att vilja ha tillbaka det. Vill du ha en betavinjektion också? Vad är det för någonting? Det är en spruta som man får i rumpmuskeln. Jaha. Den är ganska populär om du vill testa. Nu ska jag då tydligen alltså ta en spruta i sätesmuskeln. Rätt upp i Hammarby sjöstad. Är det här verkligen nyttigt för mig? Alltså det är nyttigt för mig. Du skulle ju göra en bra dag för mig. Nu känns det som du tyckte det var roligt att höra att de skulle trycka upp en rum, spruta i röven på mig. Och då bara, ja, det här skulle vara. Jag tycker inte det är kul. Kan det vara för? Nej, men det är B12, det är bra. Du vet inte ens vad det är för någonting. Men vem vet vad det är för någonting? Det är en vitamin. De säger en massa bokstäver, men vi vet vad det ens är de injicerar. Ingen aning. Okej, fight! Det distraherar mig när han skrek, så om han hamnar i fight någon gång, då tycker jag han ska köra på de skriken alltså. Kom igen, kom igen, kom igen. Upp med huvudet, upp med huvudet. En minut kvar, kom igen. Där, ja, bra, fortsätt där, gå på. Oh! 20 sekunder kvar.
Sista 10, kom igen, sista 10. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, ge tillbaka, ge tillbaka. Hej! Men vad gör du? Kolla på Instagram. Joel, det här är inte bra för dig. Du ska ju må så bra som möjligt idag. Du borde ha en helt mobilfri dag. Leva den där nu. Aj! Den här dagen, alltså mår du bättre? Helt allvarligt nu. Jo, men det gör jag väl. Kolla vad lite det är kvar. Jag har sugit i mig alltid. Jag är faktiskt väldigt, väldigt kall på muskeln där. Nu är det väldigt kalla händer också. Men jag känner ingenting. Det känns som att du är lite full. Jag är ju lite bakis idag, så det hade kanske blivit. Varför är du bakis? Jag drack en massa sake igår. Slurpy, slurpy. Det här känns verkligen inte som att det var nyttigt för Joel. Jo, okej. Okay. Sista här. Ah, där, där. Uff. Så bra. Mm-hmm. Okay. Känner du ner sprutan? Ja, ska jag ställa mig upp? Yes. Mm-hmm. Vad är den här sprutan bra för? Mm. Det är så att man har brist på B12. Mm. Om man har brist så kan man känna att man får mer energi. Mm. B12 generellt hjälper till vid bildning av rödblodskroppar. Okej. Varför drar du ner så mycket? Jag vet inte vad jag ska göra. Och så kommer jag bara börja med att sprita lite grann så det blir lite kallt. Nu börjar jag bli lite nervös. Varför är du nervös, Joel? Jag ska få en spruta i sätesmuskeln. Ja. Och så kommer du sticka till nu. Det är för att jag inte slappnade av som det gjorde ont ju. Nu är du färdig. Tack så mycket! Satan, vad ont det gjorde. Det gjorde faktiskt lite ont. Nu har du fått alla de behandlingarna som ska ge dig det mest optimala och nyttiga livet som finns. Och det är dags för dig att träffa Viktor så vi kan se vem av er som faktiskt har haft det bäst. Eller alltså, ja, du har ju haft det bäst. Nu ska vi jämföra. Vi ska se. Jag har ont i röven. Varför är du så mån om att ta av dig byxorna hela tiden? Alltså i slutet kom ju tröttheten, men han kom alltid upp igen och fortsatte. Så det, jag tycker han utvecklades under hela matchen. Det här är ju första gången du blir slagen i livet. Hur känns det? Det är ont. Ja. Men det är framförallt så att man känns maktlös. Mm. Det finns ingenting jag kan så göra för att komma igen liksom. Men du hade kul, Viktor. Nej. Han var duktig, det var när han kom igång med boxningen. När du öste på liksom. Men jag är rädd för slagen. Försök ibland, så här, just det, jag ska försöka göra någonting också. Mm. Och så är jag trött på det. Så det finns så många olika så här, dimensioner samtidigt som är så jävla svåra att hantera liksom. Plus att det gör ont liksom. Men nu är du klar här, Viktor. Så nu går vi till Joel och ser hur hans dag har varit idag. Så, är vi klara nu eller? Hur mår du, Viktor? Väldigt trött. Jag fick inte sova. Och det känns som att det, nu kommer det i kapp. För nu vet jag att allting är klart och då kan jag enkelt slappna av. Jag måste säga att jag har faktiskt ganska ont i röven. Gilla och prenumerera om ni tyckte att det var härligt att få se Viktor ha en jobbig dag och att jag har en bra dag. Så ses vi i nästa video. Men vad har vi då kommit fram till? Blev Viktor olycklig? Och kunde pengar köpa lycka? För videons skull kommer jag säga att det var ett lyckat experiment och att Joel sannoliken blev lycklig och framförallt kommer leva minst 100 år längre än Viktor efter denna extravaganta dag. Ja, jo men det låter bra. Tack och hej och glöm såklart inte att prenumerera.